Hej och välkomna ska ni vara till Almers Media och första avsnittet av Fantasy Premier League. Tanken kring de här avsnitten är att jag ska bjuda på lite tips och annat smått och gott inför varje omgången. Dock i den här avsnittet kommer jag att gå igenom min första draft i av det här spelet. Spelet har ju varit live under en period. Det ska sägas, jag är ingen expert på det här spelet. Har ju spelat ett par år och förra året, ja, det gick ju så där. Jag kom på 1,3 miljoner plats i världen. Men det som har varit och nu är det en ny säsong som jag ser fram emot. Och det drar igång den 16 augusti med match mellan Manchester United och Fulham. Rent generellt kring spelet i år är ju att Haaland har blivit mycket dyr. Han kostar 15 miljoner i år. Cole Palmer från 5,5 tror jag att han kostade förra året till 10,5 i år. Vilket jag tycker att det är en riktigt stor höjning. Men samtidigt så kommer ju att göra spelet betydligt roligare med de här priserna som är i år. Min första draft ska jag som sagt gå igenom. Men den stora snackisen är ju hur ska man göra? Kan man få med Sala? Kan man få med Haaland, Isak, Saka, Odegaard, Trent, Robertson, Vardigol? Och jag har lekt lite, vilket jag kommer under kommande veckan att publicera. Jag har lekt med tanken både ha Haaland, Sala och Trent. Men jag tycker att laget rent generellt blir ju mycket sämre med de spelarna. Hur som helst, återigen, jag ska gå igenom min första draft och som ni kan se, det är Flecken och Fabianski i mål. Där tror jag att beroende lite på hur frågan kring Fabianski dock, om han kommer att vara första valet eller inte. Flecken tror jag kommer att stå. Sen har vi då Andersen från Crystal Palace, Mikolenko, Trent, Alexander-Arnold, Robertson och Livramento. Och här är det också då kring Livramento. Jag har tagit med honom. Det snackas väldigt mycket om att Trippier kommer att lämna Newcastle. Då kan ju Livramento vara en riktigt fint i år. Trent och Robertson, båda två är ju lite frågetecken kring Gameweek 1. Framförallt Trent som har varit och spelat igen. Han har kommit tillbaka till Liverpool och börjat träna med laget. Robertson i sin tur har haft en del skavanker, men jag tycker att med tanke på Liverpools spelschema inledningsvis så är de båda två riktigt bra val om nu de är fit for fight. Mikolenko från Everton tog jag också med. Everton var riktigt bra förra året defensivt. Och till slut då Andersen ifrån Crystal Palace tog jag med. Även Crystal Palace har ju en del fina matcher inledningsvis. På mitten Ødegaard, Saka, Musiala, Bruno Fernandes och Longstaff. Och om vi börjar med Longstaff från Newcastle. Newcastle har ju också en, som jag redan varit inne på, fin spelschema. Jag tror att han är given i startelvan, spelade mycket förra året, var relativt bra. Vidare Bruno Fernandes, ja, hur ska man ta take på detta Man United som alla vet så har det varit fram och tillbaka förra året.
Bruno Fernandes slår ju straffarna. Han har potential att göra mycket poäng även i år. Men återigen, jag är inte helt hundra på att han kommer att finnas med i den slutgiltiga truppen. Mohamed Salah behöver inte några större presentationer. Den stora frågan är hur kommer Liverpool spela se ut med den nya tränaren på försäsongen, vilket man inte ska lägga speciellt mycket vikt kring. Så har ju Mo Salah sett helt okej ut. Sen har vi då två Arsenal-spelare i form av Saka och Odegaard. Saka, även han har ju varit iväg och spelat igen, men jag tror med tanke på hur pass viktigt han är för Arsenals spel att han kommer att starta i första omgången. Odegaard, ja, jag tog med honom för att det finns ju väldigt många spelare kring mellan 7 och 10 miljoner, så där får man ju verkligen hoppas på att man träffar rätt i början. Men Ødegaard, han gjorde en riktigt bra säsong förra året och kommer förmodligen att vara en av de bärande spelarna i Arsenal. Jag har valt att gå på tre anfallare i form av João Pedro, Isak och Chris Wood. Om vi börjar med Isak så tycker jag han är, så länge han inte blir skadad ska det sägas, så tror jag att han kommer att överträffa förra säsongen. Chris Wood från Nottingham tog jag med, framförallt med tanke på att Nottingham har en del fina matcher inledningsvis. João Pedro har varit skadad till och från, så vi får se hur pass fit for fight han är. Men Brighton och deras offensiv inledningsvis tror jag kan bära frukt. Som sagt var, väldigt mycket finns det att prata om. Återigen, det här är min första draft. Jag har inte med Cole Palmer, jag har inte med Son och som sagt var, det finns ju väldigt många spelare att välja emellan. Frågan är bara vem man ska gå på. Rent generellt, det som har varit min stora problem under de här säsongerna som jag har spelat är ju att man drabbas av någon slags panik liksom när en spelare som man inte har presterar väldigt, väldigt bra i första omgångarna och så försöker man och jaga de poängen. Och det har jag lärt mig att det är faktiskt ingen bra idé. Har man missat till exempel hattrick från Haaland, whatever, ja men då får det vara så, utan man måste hålla sig till sin ursprungliga plan. Och min plan inför det här året är att jag kommer att ha i alla fall 7-8 spelare som jag förmodligen inte kommer att byta ut under säsongen, för att i det långa loppet så vet jag att de spelarna kommer att prestera. Som till exempel Mohamed Salah, Saka, Isak, till en viss del även Trent och Arnold. Men återigen, man måste ju vara flexibel och se hur det ser ut och så vidare. Jag har valt att i första draften inte gå med Haaland. Det ska sägas att jag är väldigt tveksam och väldigt rädd att inte ha med honom, framförallt i Game Week 2 när Manchester City tar emot Ipswich på hemmaplan. Där kan det bli riktigt slakt. Haaland har på försäsongen sett bra ut, även om Pep har sagt att han har någon slags känning så tror inte jag på att det är något speciellt allvarligt. Däremot om man har med Haaland
Jag har lekt med den tanken också, men då måste man nedgradera både Arnold, Saka till billigare alternativ. Men det kommer jag att publicera framöver. Det var de första tankarna som jag hade kring den första omgången. Återigen fram till starten den 16 augusti så kommer jag att bjuda på en hel del videos där jag går igenom vissa saker. Jag hoppas att ni gillade videon. Gör ni det, prenumerera gärna på kanalen. Tumme upp och så ses vi framöver. Tack för mig och på återseende. Hej hej!